Det är ju många som går och väntar på att 5G-routrar ska börja släppas i stora mängder. Och Teltonika verkar ha någonting precis runt hörnet. Men medan vi väntar på att 5G kommer från Teltonika så ska vi titta närmare på vad det mesta vi kan kräma ut ur 4G-näten. Teltonika har en värsting som heter Rut X14 och den tänkte jag vi ska packa upp tillsammans alldeles strax. Teltonikas Rut X14 kommer i en stor brun miljövänlig kartong och i den här lådan så hittar vi då en quick guide, kanske vi inte behöver titta på just nu, en RMS. Och RMS, det är ju då en gratis månad på Teltonikas Remote Management System. Det är en otroligt kraftfull plattform, den klarar allt från VPN till att hitta dina devices inställningar på distans. Så den tycker jag du ska utvärdera. Första månaden ingår ju vid köp av någon utav Teltonikas routrar helt enkelt. Rut X14, så här ser den ut. Den har ett antal olika antenner i toppen, i hela 4 stycken 4G-antenner. Sen har den plats för Wi-Fi, GPS och Bluetooth Low Energy också. Och det här är då en router med 5 stycken gigabitportar på ena sidan. Den har plats för att sätta en SIM-kortsnål. Den har spänningsmatningskontakt, dubbla SIM-platser. Men den har en 4G-modul. Och den 4G-modulen, den ansluter sig med hjälp av LTE Cat 12. Och Cat 12, den är precis som de andra 4G-teknikerna, asymmetrisk, det vill säga den har snabbare hastighet i ena riktningen. I det här fallet är den ganska kraftigt asymmetrisk kan jag tycka, för den har 600 megabit per sekund teoretisk nedlänk och 100 megabit per sekund i teoretisk upplänk. Så om det är videostreaming du vill hålla på med, då spelar det ingen större roll, för den här har mera nedlänk än upplänk helt enkelt. Teltonika bjuder på en del andra godsaker i kartongen. Du får med en stycke nätverkskabel och ett antal olika antenner. Och de här lite mindre magnetfotsantennerna, de är för GPS, Bluetooth, Wi-Fi. Har sagt det förut, jag tror att de här Wi-Fi-antennerna sannolikt dämpar lika mycket som de förstärker, för de har så pass lång kabel. Så de hade bytt ut om jag hade varit du. Och sen följer du då med 4 stycken 4G-antennspröt och naturligtvis ett nätaggregat. Så varför ska man då välja Rut X14? Jo, men det är en otroligt kraftfull processor i den här. Det är väl en av de absolut vassaste routrarna som finns från Teltonika. Både vad det gäller processor men också då naturligtvis hastigheten via 4G. Den här routern kommer ju att hänga med i många, många år. Även om 5G-näten kommer med sina hastigheter. Men ärlighetens namn, vi har tittat på prestanda. Vi kan se på vårt kontor i alla fall och kan konstatera att de hastigheter vi får med en 5G-uppkopplat modem och 4G idag är extremt snarlika. Så det var det om Rut X14. En snabb, robust router finns att beställa på vår hemsida www.induo.com. Där kan du också chatta med vår kundtjänst som kan hjälpa dig vidare med olika typer av frågor om våra produkter. Önskar dig en fin dag. Tack och hej.